Sì. Poi assenti si stanno sedendo. Here we go. Dove è ammiti? Non ho open fuck della mia. E lo metto da poco. No! Mi tu, sai come dormi? Non è per forza, sto lavando in mitos. Era nera. Ha hanito me. Fuck you. Han bara hittade en AK på första linjen. Han bara, ja. Nice. Fick jag någon bra där? Kan jag skynda mig och faktiskt bli och skämma. Vi har ett airdrop här. De har brukt det. Aj! Han får inte på det. Så då är en till. Jag tar det uppe. Fan, är han andra då? De är dit jag kollar. Eller en av dem eller? Det är jag benocka en. Ja, han andra stod upp så jag vet inte. Kan man... Ah fuck, han fick mig. Det går där uppe igen, men de vässade där. Han dödade mig. Fan! Jo, han har ju fucking kräs. Det står inget. Få kills! Not what I intended. Beep. Dark almost. Up. Bakom bilen. Nej, fuck. Ja, kill. Jävlar.